legat hela natten åt att skriva nya frågor till dagens Vem vet mest-program som också har uppställt till allmän begabbelse dessa åtta. Helene Eriksson Mölnlycke, en ovanligt vanlig ekonom på en smörjfettsfabrik. Hon promenerar gärna i skog och natur, eller så hänger hon på nätet där hon läser bloggar och kenyanska tidningar eftersom hennes bonusdotter kommer därifrån. Sally Karlfjord Halmstad, biomedicinstudent med inriktning på fysisk träning. Hon springer, simmar och spelar vattenpolo när hon inte umgås med kompisar. Och så har hon bott i Frankrike. Tobias Holmberg, skärblacka, pluggar historia på Linköpings universitet, är politiskt aktiv i Ung Vänster och ägnar mycket tid åt funktionshinderpolitik. Timo Kriukov, Sätila, nätverksspecialist med stort ölintresse, brygger eget, helst tyskt veteöl, kör motorcykel och tränar gärna löpning eller går på gym. Och så kan han koka napalm. Nils Pedersen, Malmö, tillverkar och säljer lådcyklar. På fritiden spelar han trummor och renoverar hus, sitt eget och andras. Emily Bergman, Jönköping, geografiintresserad konsult som jobbar med personalfrågor. Hon älskar att kunna så många länders huvudstäder som möjligt. Hon pusslar jättestora pussel upp till 1500 bitar på bara ett par dagar. Kerstin Björkström, Jonsered, pensionär som ägnar mycket tid åt trädgårdsarbete. Tar med frön från resor och håller fram mandel, clementin och fikonträd. Hon är också känd från smartare än en femteklassare. Får se hur det går här i Vem vet mest. Hajruddin Abdihodic, Tidaholm, SO-lärare på grundskola och kommunpolitiker för Vänsterpartiet, tycker om science fiction-filmer och golf. Mm. Där har ni dem. Frivilligt har du kommit också, Helena. Ja. Ja, härligt. Ja. Vad var det som gjorde att du kände att du ville vara med i Vem vet mest? Ja, varför inte? Exakt. Helt rätt attityd. Här kommer din första fråga. Under vilket namn är punkrockaren John Cummings, som dog 2004, mer känd? Johnny Ramone. Sally? Ja. I vilken världsdel ligger världens två folkrikaste länder? Asien. Ja. Tobias? Yes. Vilket förnamn delas av Frankrikes president Hollande och ex-president Mitterrand? Jobbigt som aktiv politiker. Det var... Ja, nej, det var pinsamt. François Mitterrand. François Hollande. Timo, vilket latinskt uttryck betyder efter det skrivna och förkortas PS i slutet av brev? Postscriptum. Jo. Nils? Ja. Vad heter Islands motsvarighet till Sveriges riksdag? Storting. Allting. Emily? I vilket sydamerikanskt land var Augusto Pinochet president och diktator? Chile. Ja. Kerstin. Ja. Hur många hörn har en tetragon? Fyra. Ja. Fyra hörn på tetrapack och tetragon. Och hej Rudin. Vilket organ är drabbat om du lider av sjukdomen KOL? Lungorna. Mm. Drabbar nästan bara rökare. Helen, vilken universitetsstad är Norrlands största stad sett till antal invånare? Luleå. Umeå. Nu har du en chans kvar här om en stund. Där. Sally, om vilket lands grundande handlar Leon Uris roman Exodus från 1958? Exodus Movement of Jah People. Det är Israel. Ja. Tobias. Ja, du är från Skärblacka. Mm. Du kan den gamla Exodus-plattan med Bob Marley, såklart. Tyvärr. Ja, Skärblacka är Sveriges reggae-metropol. Tyvärr, säger han också. Tobias. I vilket land ligger landskapen Österbotten och Kymmenedalen? Finland. Då är du inne i andra omgången. Tack. Timo. Mm. Titta här. Vilket land har denna flagga? Oh, Portugal. Portugal är rätt, Timo. Nils? Ja. Vilken Alice samlade många av sina visor i sångboksserien Sjung med oss, mamma? Tänk ner. Alice, tänk ner. Emily? Mm. Vilket hjortdjur som samerna sköter har hanar som kallas för sarv och honor som kallas vaja? Ren. Ja. Och idag är det faktiskt samernas nationaldag. Och det ska vi fira med buller och bång. Kerstin? Ja. Vem är far till filmregissörerna Daniel och Thomas Alfredsson?
Ja, det vi har sagt där för sån. Ja. Hans Alfredsson. Ja. Du är inne i andra omgången. Hej Rudin. Stämmer att du kallas Hajen? Ja. På skolan. Är det eleverna eller av lärarna också? Alla. Alla. Men här inne är du Hajrudin. Nej, det går bra. Ja. Vilket blöt djur får du på tallriken om du beställer calamares på en spansk restaurang? Bläckfisk. Ja. Helen, du måste svara rätt här nu. Vilken fågel kan tillsammans med en tjäderhöna skapa hybriden rackelhanne? Orre. Bra, vad skönt. Va? Vad befriande. Sally, vilken art av människoapa är Tarzans kompis Cheetah och Michael Jacksons Bubbles? Schimpans. Tobias, hur många kanter har cellen som bina bygger i en vaxkaka? 6. Ja. Timo, vilket förnamn delar den amerikanska skådespelaren Penn med den adlade skotske skådespelaren Connery? Sean. Nils. Ja. I vilket land ligger nationalparken Yellowstone som är världens äldsta? USA. Emily. Vilket djurs mjölk används till den italienska osten pecorino? Get. Får. Kerstin. Vilket land förknippas traditionellt med bouzouki, moussaka och retsina? Grekland. Alles korrekt. Hajrudin. I vilken sport förekommer termerna strike och spärr samt poängsumman 300? Bowling. Ja. 300 är det högsta man kan få. Och max antal människor som kan ta sig in i den andra omgången är 8. Och de är där. Vi går dit med detsamma. Extra lampan är tänd under näsan på alla tävlande och lotten har fallit på Helen. Du får börja. Du som hade en sån tuff första omgång också. Ja. Men om du klarar den här så kanske du får vila ett tag och kanske glida in i finalen också. Du, Helen, vilken ö är till ytan Medelhavets största? Rodos. I Sicilien. Sally, vilken Ove har skrivit låten Dagny om servitrisen på Café Sjuan? Tandqvist. Ja. Tre. Tobias. Vilket förnamn har den norska meteorologen Bäckestad som syns i TV4? Tone. Tone är rätt. Nu är det du, Tobias. Två. Har ni någon liksom... Han sa till mig att han skulle ge mig alla, så tänkte jag. Aha, så börjar du. Ja. Sally, vilken huvudstad ligger vid floden Amstels mynning? Amsterdam. Ja. Ska du fortsätta din fiendskap mot Tobias? Nej, eller? Jag gör inte det. Fyran. Timo. Mm? Vad kallas samernas traditionella färggranna jacka? Njalla, kolt eller akja? Kolt. Fortsätt, Timo. 8. Hajrudin. Vid vilken sjö ligger Västerås och Mariefred? Västern. Mälaren är det. Timo. Nummer 6. Emily. Lyssna här. Vem är det som sjunger Olle Ljungströms låt, Emily? Magnus Uggla. Ja, och min far. Emily, fortsätt. 1. Helen. Ja. Vilken bokstav finns på vägmärket som anger en plats för upplysning eller turistinformation på svenska vägar? I. Fortsätt, Helen. Nummer 5. Nils, nu är det dags för dig att be dig ut i manegen här. Vilken SI-enhet för frekvens förkortas HZ? Hertz. Precis. Fortsätt. 7. Kerstin. Vilket idrottsevenemang förknippas med vuvuzelor, fotbolls-VM, sommar-OS eller hockey-VM? Sommar-OS. Nej, det är fotbolls-VM. Och det var ett enda fotbolls-VM som förknippas med vuvuzelor. Det var det som var i Sydafrika. Ja, fick dra till med något. Ja, det ska man göra. Framförallt om man har alternativ. Nils. 8. Hej Rudin. Vilket stort kattdjur som finns i Norden heter lynx på engelska? Lodjur. Ja, det är inte många som har sett dem i vilt tillstånd. Det slår mig. Hajen, är inte det en legendarisk frågesportkille i 10 000 kronors frågan? Möjligt. Det tror du. Kerstin, hajen, kommer du ihåg honom i hyllans hörna 10 000 kronors frågan?
Han som uppfann slamkryparen. Ja, det var han. Ja, vad heter Hannes? Ja, han kallas för Hajen. Hajen, ja. Hajrudin. 5. Nils igen. I vilket nordiskt land hölls FN:s stora klimatmöte COP 15 2009? Danmark. Ja. Rätt nära dig, va? Kopenhagen. Okay. Ja. Fortsätt, Nils. 1. Helen, vad heter den socialdemokratiska tidigare skolministern Baylan i förnamn? Ibrahim. Baylan. Baylando. 4. Timo. Mm. I vilket afrikanskt land låg hotellet där Paul Rusesa Bagina gav skydd åt över 1200 flyktingar under folkmordet 1994? Sudan. Det var Rwanda. Hutuer och tutsier som slogs hej vilt. Nils. 3. Tobias. Vilket årtionde fick samiska officiell status som minoritetsspråk i Sverige? 1950-talet, 1980-talet eller 00-talet? 1980-talet. 00-talet. Mm. Nils. 2. Sally. I vilken världsdel finns Simplon-tunneln som fram till 1982 var världens längsta järnvägstunnel? Asien. Mellan Schweiz och Italien i Europa. 7. Kerstin. Ja. Vilket förnamn delar tennislegendaren Borg med skådespelaren Gustafsson som bland annat har spelat Dynamit Harry? Björn. Ja, det finns ju till liten Björn, en ung Björn Gustafsson också. Ståuppkomikern. Kerstin, fortsätt. Vem ska... Ja. Ja. Fy, vad hemskt. 4. Är du säker? Timo? Ja. Är det okej? Okay? Det är okej. Okay. Titta här, Timo. Mm. Vem är sångerskan? Man hade gett en ledtråd om man hade sett pianot som säkert är under henne där. Alicia Keys. Mm. Kunde väl ha svarat rätt, jag slapp det här. 3. Tobias, till vilken datorspelsserie hör spelet Black Ops 2 som utspelar sig 2025 och skildrar ett krig mellan USA och Kina? Call of Duty. Trist, vi spelat det. Mm, har du spelat det till och med? Ja. Aj, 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 aj. Kerstin, fortsätt. Ja. 8. Okej, okay. Hajrudin. Vad är huvudingrediens i den franska soppan crème ninon? Avokado, sesamfrön eller ärtor? Avokado. Ärtor. Och champagne ska också vara med. Kerstin, du får fortsätta släcka ner folk här. Jaha. Har du ingen hjärta i kroppen, Kerstin? 2. Det är Sally. I vilket land ligger Natal som är huvudstad i delstaten Rio Grande do Norte? Brasilien. Nu är det du som tar över bilan här. Är det pirrigt, Sally? 4. Vad sa du? Är det pirrigt? Mm. Mm, jag vet. Det är läskigt. Timo, vem har skrivit böckerna som tv-serien Hedebyborna bygger på? Det kan jag inte. Jag är inte svenska författare. Sven Delblanc. Mm. Sally? 3. Tobias? Du skulle aldrig ha sagt till Sally innan att du skulle ge alla frågor till henne. Jag var lite för kaxig kanske. Ja, men du kan ju svara rätt här nu. Ja, då får hon igen. Nej. Härligt. I vilket land ligger orten Travemünde som bland annat är känd för sin hamn? Tyskland. Du lever vidare, Tobias. Ja, jag kör 2. Ja. Du vet hur man gör bra TV, Tobias. Ja, jag vet. Det är bra. Sally, kämpa. Vilket dryckeskärl, ofta av trä, som samerna traditionellt bär i bältet, har gett namn åt en praktisk vildmarkskopp? Kåsa. Precis. Jag är rädd. Kör 3. Tobias, det är kul det här. Ja. Njut av ögonblicket. Det är kul. För mig. Ja, för mig, man. Vilken av följande växter är en klättrande sommarblomma? Rosenskära, luktärt eller riddarsporre? Luktärt. Du lever vidare, Tobias. Fortsätt. Det är som rysk roulette där. Ja, 2.
De andra skrattar för att de är så nervösa. Och det är väldigt nervös skratt. Sally? Ja, vad heter efter latinets ord för sjättedel vinkelmätningsinstrumentet som kan användas vid navigering till sjöss? Sextant. Hur betonade du det där egentligen? Heter det sextant? Du sa sextant, sa du. Jag trodde det heter det. Sextant, tror jag man uttalar det. Det var väldigt rolig betoning, Sally. Sextant, det är helt andra grejer. Ja. Sally? Tre, Tobias. Vem tog 1865 över presidentposten i USA efter mordet på Abraham Lincoln? Washington. Andrew Johnson. Så ja, säger hon helt hårt, alltså, Sally. Ja, fortsätt, Sally. Timo, vilken västmanländsk stad är en av Sveriges 10 största städer? Västerås. Nu är det du som bestämmer. Då tar vi 6. Emily, vad kallas samernas traditionella sångsätt som förknippas med artisten Marie Boine? Jojk. Just. Och det är samernas nationaldag idag och det är därför det är så oproportionerligt många frågor om just samerna, om ni undrar. Emily, fortsätt. 4. Timo. Vad är Pont du Gard som ligger nordöst om staden Nîmes? En akvedukt, en fängelseö eller stadsport? Stadsport. Akvedukt. Emily. 8. 8 är här, Rudin. Runt vilken planet kretsar månarna Triton och Proteus? Jupiter. Neptunus. Proteus säger de tydligen. Proteus har man ju sagt förut. Emily, fortsätt. 7. Kerstin. Vilken känd filmsång börjar med orden You must remember this. A kiss is just a kiss. Casablanca. Vad heter låten då? Vilken känd filmsång? Vad sa du? Vilken? Casablanca är ju filmen. Ja, ja. As time goes by. As time goes by, ja. Precis. Emily? 2. Sally? Ja. Vilken signatur använde belgaren de Bevere då han skapade Lucky Luke? Morris. Emily? 7. Kämpa, Kerstin. Ja. I vilket europeiskt land bildades black metal-bandet Old Man's Child 1993? Storbritannien. Norge. Ja, du har inte läst det finstilta på CD-skivorna där hemma i hyllan helt enkelt. Emily, 4 stycken kvar. Ja, 2. Sally. Ja. I slutet av vilket århundrade deltog Sverige i det så kallade teaterkriget som på norska kallas Tyttebergkrigen? 1700. Sally. 8. Hajrudin. Vilken ministerpost tillträdde Tobias Billström 2006? Migrationsminister. Fortsätt. 2. Sally. Vad heter huvudorten på ön Isle of Man som ligger i Irländska sjön? Douglas. Bra kämpat, måste jag säga. Nils, Emily och Hajrudin. Där har ni dagens finalist. Man ska ha så mycket som poäng som möjligt i finalen för att vinna. Har man mest poäng. Nils har 30, Emil har 30 och Hajrudin ligger lite efter på 10 poäng just nu. Nils håller på med lådcyklar. Är det såna här Christiania-cyklar stora som man typ transporterar barn och familj i? Ja, ja, exakt. Mycket barn. De har blivit så himla populära de där. De ser rätt tröga ut att cykla. Är de det eller? Nej. Är de lättare än de vanliga? Eller lite mer? Nej, de är lite tyngre. Men ja. Inte så farligt? Nej, 7 växlar. Så... Tillverkar de här också? Är de tillverkas utomlands. Och sen så monterar du ihop dem och säljer dem. Och sen renoverar du hus och spelar trummor? Ja. Vad spelar du för typ av trummor? Är det reggae-trummor eller? Allt möjligt. Ja. Allt från ABBA till Guns N' Roses. Och... Coverband alltså? Ja. Ja. Det blir mest det nu för tiden. Ja. Hoppar du in i olika eller har du något fast gäng? Ja, okay. Vikarierande, frilansande trummis. Lycka till nu i finalen.
Tack. Emily, geografiintresserad personalvetare. Ja. Och hur många länders huvudstäder kan du ungefär? Oj, jättesvårt att säga. Ja. Vilken är den svåraste huvudstaden? Som du liksom, den här kan jag, det är inte många som kan. Oj, inte många som kan. Mm. Tanzania. Dar es Salaam. De har ändrat Dodoma. Har de det? Mm, så det är inte så många som kan det. Bra, Emily. Där satte du dit, Olsson. Du, och så lägger du pussel, 1500 bitar, när du inte pluggar huvudstäder. Hur är det med det sociala livet? Så där. Har inte så många vänner. Är det så? Ja. Lägger du pussel? Ingen som liksom, du lägger med? Utan... Jo, ja, jag har en kompis som jag brukar lägga med. Så ni lägger pussel tillsammans? Mm. Vad udda. Ja. Lycka till i finalen. Tack. Här är du din. Hur är det med ditt pusslande? Inte mycket pusslande. Inte mycket. Nej. Du är SO-lärare. Ja. Och din kollega Lisa Goes var ju här tidigare i veckan. Och ni har någon slags rivalitet, eller hur? Ja. Ni har en liten kamp. Ja. Får se vem som vinner den då. Mm. Du har redan vunnit. Det har jag. Kan jag berätta. Hon tog sig inte till final. Hon åkte ut i andra omgången. Det var ju synd. Ja, det var det faktiskt. Här är du din. Lycka till i finalen. Tack. Det handlar om att trycka på knappen jättefort. Gör man det först, då får man svara. Svarar man rätt får man 10 poäng, svarar man fel ger man bort 10 poäng till båda motståndarna. Leder man när vi lägger av, då vinner man. Lätt som en plätt, men vägen dit är tuff. Nu kör vi. Atlanten är första rubriken. Tryck när ni kan. Vilken nordatlantisk ögrupp tillhör Danmark och har en huvudstad som heter Torshamn? Emily? Färöarna. Färöarna är rätt. Bra med geografifrågor till dig. 10 poäng. Och på arabiska är det nu. Oj. Mm. Nils. Nils. Vilket arabiskt ord för tärning har gett namn åt en byggnad mitt i den heliga moskén i Mekka? Kaban. Ja, du får rätt för kaban. Men stenen heter Kaba, men den där, kaban, blir ju i bestämd form. Så att kom du undan med blotta förskräckelsen, Nils. Litteraturpristagare är nästa ämne. Tryck. Nej, du, vill du ha det eller passa vidare? Jag vill passa det vidare. Till Hajen. Hajen. Till Hajen som vi säger i finalen. Hajreddin. Från vilket land kommer 1998 års Nobelpristagare i litteratur José Saramago? Chile. Nej, vi hade flaggan uppe här tidigare. Portugal. Mm. Nu är det Nils som får 10 poäng och Sam är det nästa ämne. Emily. Emily. Vilket årtionde på 1900-talet bildades det folkvalda sametinget i Sverige? 70-talet. 90-talet. Nils, ja. Problemlösning. Den tar jag. Ja, det är klart. Vilket tredimensionellt pussel patenterades av ungraren Ernö på 70-talet och bär hans efternamn? Rubiks kub. Nej. Jo, precis. Ja. Först får du kaba och sen Rubiks kub. Det är lite som en... miniatyrvariant, kan man säga. Färgglad. Barnböcker, Nils? Hajen. Vilken Anna-Klara har författat och illustrerat barnböckerna Knacka på och Apan fin? Lindgren. Anna-Klara Tidholm. Nils? Ja. Franska revolutionen? Ja, prova. Hur översätts vanligen ordet égalité i uttrycket från franska revolutionen? Liberté, égalité, fraternité. Frihet, jämlikhet, ja. Broderskap. Såklart. Alltså, égalité, jämlikhet. Tryck när ni kan. Melodifestivalen är rubriken. Vilken arga är slagerartist och har gett ut böckerna Sauna och En ung naken kvinna? Nils. Sayoma. Ja, precis. Ibland blir det så här, man trycker och så har man det. Och precis när man ska säga det så försvinner man. Vad är det som hände? Borta. Ja, precis. Ögonen såg ut som två pissar i snön där. Nils. Ja. Astrid Lindgren är nästa ämne. Ja, den tar jag. Vilken Astrid Lindgren-pojke förknippas med hönan Halta Lotta, hästen Lukas och griseknoen? Emil. I Lönneberga. Svensson. New York. Hajen. Vem var James Madison som lånat sitt namn åt Madison Square Garden? Baseballspelare, president eller arkitekt? Baseballspelare säkert. Han var president faktiskt. USAs fjärde president var han. Nils, 10 poäng och efternamn är nästa ämne. Emily.
Emily, vilket ord är både den alkoholpolitiskt engagerade skådespelaren Bennys efternamn och namn på en viktig nederländsk stad? Haag. Just det. Nyhetsprogram, Emily. Ja, den tar jag. Vad heter nyhetsprogrammet som är en samproduktion mellan NRK, YLE och SVT och sänder nyheter på samiska? Utiset. Nej, det är finska. Ådasat heter de. Ja, det var nästan. Ja. 10 poäng till Nils och Harry Rudin och poeter är nästa ämne. Tryck när ni kan. Vilken bo skrev dikten Döden tänkte jag mig så, där döden liknas vid en odalman? Emily. Widerberg. Nej, var filmregissören Zetterlind. Ja. Men det är bra chans att tar man ämnet då kan man sticka iväg. Popgrupper, tryck när ni kan. Vilken brittisk popgrupp med sångaren Jarvis Cocker har haft hits som Common People och Disco 2000? Nils. Pulp. Pulp, precis. Kungafruar, Nils. Hej Rudin. Tack. Vilket djur delar namnet med efternamnet på Gustav Vasas tredje hustru Katarina? Ingen aning. Stenbock. Nils. Ja. Arvegods. Emily. Emily. Vilken egendom som inte kan säljas utan måste gå i arv har namn efter latinets ord för anförtrott på heder och samvete? Oj. Fideikommiss. Nils, brittisk musik. Talen. Vilken brittisk popduo som hade stora framgångar på 80-talet bestod av Annie Lennox och Dave Stewart? Eurythmics. Precis så, 10 poäng får du. Shaman är det nästa ämne. Den får hajen. Tack. Hajrudin, vad kallas en samisk shaman med ett ord som är lånat från samiskan? Tyvärr. Nöjd. Rätt bra artist också ett tag där på 90-talet. Nils, i ordboken. Hajen. Hajrudin, vad är en ankarstock? En stol, ett bröd eller ett mätverktyg? Mätverktyg. Det är ett bröd. Låter svårsmält. Nils, i USA. Ursäkta? I USA. Den tar jag. I vilken stad i USA ligger stadsdelarna Greenwich Village och Brooklyn? New York. 10 poäng. Kungafamiljen. Hej Rudin. Äntligen. Vilken av kungens systrar gifte sig med en prins som kallas Hansi? Estelle. Det var lite tidigt, va? Kanske. Birgitta. Birgitta. Nils? Ja. I bokhyllan. Emily. Vilken brittisk Ken har skrivit thrillen Nålens öga och romanerna Svärdet och spiran och En värld utan slut? Ken Follett heter han. Längre så hinner vi inte i dagens lilla magasin, vårt kostymdrama i tre akter. Hajrudin 40, Emily 60 och Nils 220. Oomkullrunkelig segare Nils. Emily har också en plats i fredagsfinalen. Hajrudin kommer liksom inte in i spelet riktigt och får njuta av fredagsfinalen hemifrån. Och vi ses imorgon. Då är det pengar som ligger på bordet. Hej då!